Nu kommer du hit. Stockholms hiss. Jag vet vad jag tänker göra. Gör inte det. Okej, jag går med för det funkar det där. Tack. Ja, det gick bara till femma. Så ritat på bara. Jag gillar den här då. Okej, jag hade showtime. Nu. Va? Här, det var fel dörr. Som är det. Ja, det låter bra. Nej, jag ska lyckas. Jag tror att det går på de där dörrarna. Nu funkar vanligtvis han ska ha. Ett år senare. Bottenvåning. André. Sakta in snyggt. Men ta evighet tills jag öppnar. Oj då.